För handledningsgrupper eller andra manuellt skapade grupper börjar jag med att gå till personer och så klickar jag på gruppuppsättning. Och så får jag tala om vad jag vill att gruppuppsättningen ska heta. Den här ska heta handledningsgrupper. Och så väljer jag som gruppstruktur att jag vill skapa grupper senare och klickar på spara. Och nu är det bara att använda knappen plus grupp för att lägga till de grupper jag behöver. Jag lägger till en grupp i taget och jag tänker också på att lägga till kurskoden i gruppnamnet. Det blir enklare för studenterna om det tydligt syns i gruppnamnet vilken kurs gruppen hör till. Jag tycker det är enklare att se vad jag gör om jag maximerar grupperna. Och sen behöver jag bara dra rätt student till rätt grupp. Och en sista grej. Du vet förmodligen att du som handledare går via grupper och fliken och väljer besökgruppens startsida när du ska gå till en grupp. När man är student behöver man inte gå den omständiga vägen, utan alla studenter kommer få en direkt länk till sin grupp på kursens startsida och de får också länka till alla sina grupper i Canvas huvudmeny.